Felix recenserar. Hej och välkommen till Felix recenserar. Jag vet inte om ni märkte, men jag hatar de nya Sune-filmerna. Sune i Grekland, Sune på fucking bilsemester och Suge i fjällvetet. Sune i Grekland hade åtminstone hyfs nog och var så medioker att man glömde bort den 5 minuter efter man sett den. Men redan där etablerades alla problem som växte till stora jävla slukhål av sugighet i de sista 2 filmerna. Karaktärerna är tunna som pappfigurer och bara där för att de ska kunna utsättas för knas. Skådespelarna antingen spelar över eller har noll inlevelse. Storyn är bara en ursäkt för att kunna ta karaktärerna från värdelös punchline till värdelös punchline och humorn är på en så låg nivå att till om en 5-åring skulle känna sig intellektuellt förolämpad. Visst ni en bajskorv? Alla bajsar i. Varför gråter pappa när bajsar? Vi är jättebajsnödig. Halka i en hundbajs. Jag måste bajsa. Håkans bajskorv. Håkans bajskorv. Sune säger att jag måste bajsa. Yeah. Mamma, jag måste bajsa. Bajskorv, bajskorv, bajskorv. Visst ni är en bajskorv? Som bajskottar. Som bajskottar. Och sen får jag inte glömma bajskremat också. Visst ni lyfter en bajskorv? Pappa, du äter ren bajs. Gott. Alltså fy fan vad värdelöst det är. Något av det värsta är dock att de cashar in på en film som jag faktiskt minns som riktigt bra. Nämligen Sune sommar. Det här är en film som de flesta har sett någon gång i sitt liv. När den kom ut 1993 såg 1 miljon den på bio. Vilket var ungefär 11% av Sveriges befolkning. Hade den släppts idag hade alltså 1,14 miljoner sett den. Vilket är nästan dubbelt så många som såg Sune i fjällen. Efter biopremiären har den gått på tv en massa gånger. Och det var så jag såg den första gången. Jag var rätt liten då och jag har tyckt om den sedan dess. Den har en så varm och mysig känsla. Och Sune, Håkan, Rudolf och alla de andra känns som riktiga människor. Det är en film som verkligen förtjänar sin klassikerstatus. Men frågan är om den verkligen är så bra som jag minns den. Jag kanske bara är färgad av nostalgi och när jag ser den igen kanske jag upptäcker hur dålig den egentligen är. Så låt oss börja glo och hoppas på det bästa. Filmen inleds med den klassiska Sune-filmsången och den här bilden. Vi är ett par sekunder in i filmen och den har redan slagit de nya filmerna på knockout. Bara titta på detta! Här har vi ett geometriskt mönster som får hela bilden att se ordnad och strukturerad ut. Sen kommer familjens bil in och sabbar harmonin. Det visar på ett subtilt sätt att de är kaotiska och det blir direkt roligt eftersom att de bryter mot förväntningen att allt ska vara i ordning. Vilket sen förstärks när de springer fram och tillbaka och skriker på varandra medan förtexterna rullar. Det är inte en så jävla snygg bild, men det finns i alla fall en tanke bakom hur den ser ut. Hade det här varit de nya filmerna, hade de bara ställt kameran bredvid parkeringen, sagt åt Håkan att skrika bajs och nöjt sig med första tagningen. Jaja, familjen ska tydligen på semester i Grekland och Rudolf och grabbarna ska gå och boka resa. Gillar att Rudolf får på sig fiskhatt fast han inte ska ut och fiska. Det är ju bara äkta king som kan pulla off den stilen nu. Han tycker dock att resan blir alldeles för dyr. 35 000! Om vi nöjer oss med 2 sittplatser, ungarna kan stå. Ingen mat på planet, det tar vi med oss själva. Detta var ju innan 9-11, när man fick ta med sig lite vad fan man ville när man flög. Det var bara att komma dit med sin fikakorg, sitt 30 meter långa laxakvarium och sina 3 stridsvagnar. Men nu får man inte det längre. Så jävla bush alltså. Precis innan detta stod Suno och dagdrömde om en tjej i en reklamposter. 35 000! Och det är så man gör en dagdrömsekvens. Här är det tydligt vad som är dröm och vad som är verklighet. Och man fattar direkt när drömmen avbryts av verkligheten. Det borde vara så enkelt, men i de nya filmerna så fuckar de upp det fullständigt. Det värsta exemplet är ju i Sune på bilsemester, där Sune 1 dyker upp i en flashback föräldrarna har om deras bröllopsresa då Sune inte ens var född. 2 ser en tjej i flashbacken som han blir kär i. Och 3 det visar sig att tjejen finns på riktigt och Sune känner igen henne från flashbacken. Så jag får fan huvudvärk bara av att tänka på det här. Varför tittade de inte bara på den här scenen och lärde sig av den? Alltså, varför? Håkan får sen för sig att klättra upp i en bokhylla och joddla. Alltså jag mår dåligt på riktigt. Här ser vi ju exakt hur man för storyn framåt på ett snyggt sätt i en Sune-film. Och så vet man att de totalt tappat finessen till de nya filmerna. Jag menar, vad var det vi fick veta här?
De visar att de får överge planen med utlandssemester på grund av Håkans bus och istället bo i husvagn. Och det gör de med en enkel övergång. Bara tänk hur jävla utdraget det skulle varit ifall de gjorde samma scen i de nya filmerna. Nej. Nej men Håkan, vad gör du? Jag såg en bajskorv, pappa. Vi kommer ju aldrig kunna åka på utlandssemester om du ska förstöra allt. Varför inte det, bajs? Nu måste ju pappa betala för allt det här. Åh, vad jag blir sur. Jag som är så snål och inte tycker om att betala pengar. Och så måste jag betala pengar. Nej, nu finns det bara en sak att göra. Familjen, jag har tänkt på bajs, men jag har också tänkt på vad vi ska göra med semestern. Vi ska åka på husvagnsemester. Ja, men det vill vi inte. Jo, men jag är snål och Håkan förstörde min budget, så nu blir det så här. Ja, ja pappa. Ja, det är bra. Nu ska jag gå och bajsa ut lite bajs och mitt bajshål som är fullt med bajs. Så kan man ju göra det, eller så gör man så här. Och där har ni skillnaden mellan de nya filmerna och Sunes sommar i ett fucking nötskal. I alla fall, sen packar de in en massa skit i husvagnen. Bland annat en cello som vi aldrig kommer få se igen. Det här gör de ju i Sune i fjällen också. Men istället för att nöja sig med den här knasiga setupen drar de ut på det aslänge och kröner scenen med: jag är Rudolf Andersson, jag tar inte med mig någonting onödigt. Ja, tack så mycket för att ni slår oss i ansiktet med punchlinen. För annars hade vi suttit där och bara: men va? Varför packar de så mycket grejer? De ska ju bara åka skidor. Nej, nu fattar jag ingenting alltså. Efter det ska de lyckas med konststycket att backa ut en bil med husvagn på en trång gata. Detta är ju en klassisk scen från filmen som fortfarande funkar. Men ska jag stanna och förklara varför varje bra grej funkar så kommer den här recensionen aldrig ta slut. Så vi går vidare. Karin råkar köra över Rudolfs fot. Och Rudolf hamnar på sjukhus. Eftersom att hans läkare aldrig kommer skickar de iväg Sune för att leta rätt på honom. Jag hör en stor jävla cementblandare och blandar gipset. Och mitt i detta kaos, och vem kommer där om inte Ingmar? Det är Stenmark alltså. Så fort en karaktär pratar skånska vet man att det kommer vara en bra karaktär. Men då kanske du är doktor. Ja, säkert ja. Då måste du hjälpa min pappa. Han ligger där borta och är jättesjuk. Mm. Är det här borta, sa du? Det vi precis så var en scen som de nya filmerna aldrig hade kunnat få till. Vad är det egentligen som händer här? Sune ser någon som ser ut som en läkare och ber honom hjälpa hans pappa. Slut. Men runt detta finns två parallella skämt som inte drar uppmärksamhet till sig och just därför funkar så bra. Den här snubben är inte alls läkare, utan bara låtsas vara det för att impa på tjejerna, vilket Sune helt missar eftersom att han bara är barn. Det får också oanade konsekvenser när läkaren blir tvungen att hjälpa Rudolf. Och samtidigt är tjejerna så upptagna med att lyssna på honom att de glömmer sin döende patient. Här är alltså flera skämt på flera nivåer, samtidigt som storyn utvecklas och Sune som karaktär förtydligas och känns mer verklig. Detta är ju verkligen på en helt annan nivå än de nya filmerna. Och då är detta inte ens något mästerverk, det är bara bra. Sune går vidare och får syn på sitt love interest för filmen. En tjej som påminner honom om tjejen i reklampostern från tidigare. Kexchoklad, vad har du där? Vad konstigt det är. Dock, om hon redan hade lagt i pengar för ett kexchoklad, räcker det verkligen till en dosa snus då? Kostade snus och kexchoklad lika mycket på den tiden? Men det är också gott. Tycker jag du ska smaka lite om det nu är så gott. Mm, gott! Nej, vi ska gå nu. Gillar att han ändå tar snusdosen med sig. Det där var den värsta stunden i mitt liv. Jag måste fan göra det igen. Fikläkaren har sen gipsat Rudolfs ben och de kör vidare. Där var ett litet jamkat där, ja. Jävla pussy som inte vågar göra det på riktigt. Sen är de framme vid Jonssons camping. Och nu ändrar filmens struktur helt och hållet. Istället för en story som rör sig mot ett tydligt mål blir det nu en massa löst sammanhängande sketcher. Det som för handlingen framåt är egentligen bara att tiden går tills familjen ska åka hem igen och att vi då och då får se hur Sune försöker imponera på den här tjejen som heter Cornelia som visar sig vara fikläkarens dotter.
Så om ni tycker att jag hoppar fram och tillbaka mycket i recensionen så vet ni varför. Det första som händer Sune och Håkan är att de hittar en cool bil och börjar terrorisera ägaren. Lågrisbåten! Får man ta av? Nej! För helvete! Tack! De blir dock räddade av att ägaren, spelad av Robert Gustafsson, får en crush på storasystern Anna. Du kanske inte ska tackla ihjäl henne det första du gör. Hej mamma! Det här är Leffe. Hon håller på att visa Leffe, ja. Håll käften, Leffe. Medan detta händer ska föräldrarna hyra campingplats. Vem är det du liknar? Jag vet, du är känd i sig. Kan det vara Martin Beck? Det kanske är den här John... Give peace a chance. Pohlman. Okej, där hade vi ett skämt som inte åldrats särskilt bra. John Pohlman var tydligen en tv-metrolog på den här tiden. Men det är nog inte många som minns det nu. Att göra referenshumor är alltid svårt. En del referenser håller ju bättre än andra, men oftast är det smartast att bara undvika det helt eftersom att de åldras jävligt fort. Eller så får man köra tidlösa referenser som aldrig kommer att bli gamla. Bara titta hur det är gjort i den här gamla filmklassikern. The misery that is now upon us is but the passing of greed. The bitterness of men who fear the way of human progress. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Fortfarande lika roligt. Om ni kollar på den här recensionen om några år, när ingen överhuvudtaget minns vad Harlem Shake var, så var poängen att det var en inaktuell referens redan när vi gjorde den här recensionen. Och genom att ha med den här inaktuella referensen i recensionen gör det ju så att vår recension blir inaktuell snabbare. Så jag tror ni ser vad problemet är. Hur som helst, under den första natten får Rudolf in en massa myror i sitt gips och klagar på fejkläkaren tills det visar sig att de kampar bredvid varandra. Det är verkligen ett sammanträffande ju. Hade från början tänkt åka till Grekland, men det var ju alldeles för varmt. Håkan ser dock något oemotståndligt på bordet. En skål med kokt potatis. Men Håkan! Han tycker om potatis. Det där var ju faktiskt ett rätt kul sätt att etablera hans kärlek till potatis. Fast vänta lite nu. Vem fan käkar en stor jävla skål med potatis till frukost? Den enda anledningen till att den står där är för att göra den här grejen möjlig. Okej, det var inte så jävla snyggt ändå. Sen ska de gå och bada och Karin spanar in de yngre killarna. Vad är det du ligger och tittar på hela tiden? Jag tittar väl inte någonstans. Jag ser ju vad jag ser. Vet du vad du vet också eller? Jag vet vad jag vet. Killen hon spanar in spelas av Göran Gillinger som också varit med i 30 november och som spelar mamma Karins kusin i teaterföreställningen Sunes jul. Storfisius Analius! Så någon gång mellan den här filmen och teaterföreställningen måste det framkommit att han och Karin är släkt. Det blir ju bara ännu mer disturbing av att de typ hånglar eller vad fan de gör i teatern. Ja, det är min kusin. Det finns mycket sjukt under ytan i den här familjen. Vi får sen se att Rudolf drömmer mardrömmar. Där hade vi ett skämt som förmedlades helt utan dialog. Ingen behöver säga ett ord för att man ska fatta att Rudolf får abstinens och behöver kaffe. Och det blir så mycket roligare just för att det är så. Hade detta varit i de nya filmerna hade Rudolf vaknat och direkt börjat skrika: jag måste ha kaffe! Kaffe, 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 kaffe! Och hela skämtet hade bara varit att han skrek. Jaja, han går till strandcaféet för att köpa... Vänta, kostar kaffet 22 kronor? 22 jävla spänn för lite pisstunt bottenbränt blaskmög! Och det här var dessutom 1993, så om man räknar med inflation så blir det ju minst 22 000 spänn! Alltså, vad fan! Så för att spara pengar bestämmer han sig för att snylta lite kaffe istället. Men han blir tagen på bar gärning av det här basketlaget och låtsas att han jobbar där för att rädda situationen. I'll have one of those. Oh yes. By the way... What do you call those? We call them No. We call them wienerbröd. Wienerbröds. Oh no, you don't. Det här är återigen en situation som de försöker göra om i de nya filmerna. Titta, ett monster. Nej, Håkan. Han är inget monster bara för att han är fruktansvärt ful. Nej, det där. Ja, du,
Adolf, det där monstret. Jaha. Kvalitetsskillnaden är ju enorm. Den nya Rudolf ser något idiotiskt och förelämpande rakt i ansiktet på den här snubben, medan den gamla Rudolf kommer på sig själv innan han säger något olämpligt och försöker desperat rädda situationen. Vilket är just det som gör att scenen blir rolig och relaterbar. Det är som att de gått in i de nya filmerna med en skalpell och noggrant skurit ut allt som skulle kunna vara roligt och bara lämnat kvar ett tomt skal. Jaja, Rudolf klarar sig genom att erbjuda dem gratis kaffe off camera, vilket gör ägaren rasande. Ah, så ägarna ska vara tvillingar och det är därför de kan vara på flera ställen samtidigt. Vänta, i Sunifjällen gör de ju exakt den här grejen. Där är det ju simläraren som kan vara på massa ställen samtidigt. Men du kommer aldrig fram till någon punchline om att han har en massa identiska syskon, utan hela skämtet är: men det är ju fysiskt omöjligt. Så det var alltså tänkt att vara en throwback till det här. Det enda ni throwade back var en hög med skit. Så tack för det. Samtidigt är Sune på dass och nynnar på Sune-filmsången. Detta är ju ett rätt vanligt skämt i komedier. De gör ju en liknande grej bland annat Jönssonligan. Men hur fan funkar detta egentligen? Vad heter Sune-låten i Sune-världen? Och vet Sune att nu sitter jag och nynnar på min filmsång från den här filmen? Nej, eller vad fan? Precis efter att han fist ljudligt går han ut och inser att Cornelia hörde alltihop. Det där var ju nästan ett bajsskämt, men det funkade faktiskt. Och anledningen är att det är pinsamheten Sune upplever som ska vara det roliga, inte fisandet i sig. Till och med det sämsta skämtet i filmen är ju bättre än de nya filmerna kombinerade för fan. För att Cornelia inte ska tycka att han är töntig ska han imponera på henne genom att åka vattenrufkana. Inlevelsen där var ju inte helt hundra. Och. Jävlar vilken äcklig ruffkala. Det är väl kloakvatten de badar i. Nej fy fan, det där var det töntigaste jag sett i mitt liv. Vänta, hur fan kan de andra killarna ner så här snabbt? Sune har ju knappt varit ner i några sekunder. Sen blir det sommar på riktigt och mamma Karin berättar om hennes och Rudolfs förlovning, vilket Sune tycker är så vackert. Det var en dag jag var på väg ner till kiosken och köpa mig en pucko och då kom han. Och då kom ett annat pucko. Nästa dag ser Sune Cornelia i kiosken. Åh vad fina. Var har du köpt dem? I Paris. Och som av en händelse så är plastörhängena i den här automaten exakt likadan. Eller så gör kompisen om Paris för att verka cool. I så fall en riktigt korkad lögn, för det räcker med att Cornelia vänder huvudet mot automaten för att avslöja den. Sune har blivit inspirerad av mammans historia och bestämmer sig för att jobba ihop lite cash så han kan köpa ett par örhängen åt Cornelia. Två saker här. Det där ser ut som helt vanlig jord och inte cement. Och Sune är ju för fan en värdelös arbetare. Han missar ju cementblandaren hela tiden. Varje gång han lägger en femma i automaten får han dock bara en dödskallering. Så för att få ännu mer pengar börjar han samla pantburkar. När han letar efter dem på stranden träffar han Cornelia igen. Vill du ha den här? Ja. Ta den då. Får jag behålla den? Det är en jävla pantburk. Jag tror att det är lugnt. Cornelia har också börjat tycka om Sune tillbaka. Hon ser väl att han är en riktig kämpe som aldrig ger upp. Eller att han har en lysande framtid som hemlös eftersom att han är så bra på att panta burkar. Sen träffar Sune Håkan som leker skogshuggare. Läget Håkan? Håller på att röja upp lite här. Behöver jag ens säga att Håkan är bland det bästa med filmen? Men plötsligt kommer raggarjäveln och kör över pantboken Sune fick av Cornelia. Han kunde lika gärna kört över hans hjärta. Men nu jävlar. Slå vad med att nästa film kommer heta Sune och Håkan Bråkans motorsågsmassaker. Så för att hämnas bygger grabbarna ett farthinder av cement. Håkan hjälper till genom att motorsåga den till rätt höjd. Det är inte mycket till hjälp nu Håkan, men fortsätt. De får dock mer än vad de hoppats på när raggaren plötsligt kommer i sitt vrålok. Och där hade vi ett referensskämt som faktiskt håller. De väljer en referens som många i deras målgrupp kommer fatta direkt. Vilken jävla smäll! Och även om man inte skulle fatta kopplingen till Jönssonligan förstår man ändå skämtet, eftersom det han säger passar till händelsen. Det funkar på två nivåer och blir inte förvirrande.
Ska man göra referenshumor så är det så här man ska göra det. Dagen därpå är de på stranden igen. I några tidigare scener som jag har hoppat över så har den här snubben fått flera cyklar och en gummibåt förstörd av Rudolf. Och nu blir det ännu mer knas. Vad ska du bygga, Håkan? Nej, det går ju bara sönder i det. Jag tror jag vet ett sätt som får att hålla bättre. Pappa! Pappa kan hjälpa och gräva lite. Nej! Okej, om vi bara stannar upp lite här. Rudolf simmar ju under bryggan här för att komma till ungarna. Men när han kommer upp är han helt torr och har bara lite tång i hatten. Och hur fan han ungarna bygga det här cementslottet på den knappa minut som gått sedan vi såg dem senast? Och borde inte cykelsnubben se cementblandaren och anan åt fuffens? Och hur jävla snabbt har cementen torkat för att den ska kunna vara stelnad lagom till när han sparkar den? Okej, den här scenen faller ihop fullständigt bara man börjar tänka på det. Tänk på nostalgin. Det här är bra. Det här är bra. Hjälp nå! 100 på mig i gipset. Okej. Var hade han den där hundringen? Han har ju bara badbyxor på sig. Så hade man verkligen velat ha den ifall man visste att hans pungsvett var på den. Och vad fan gör ens den andra snubben här? Har han fastnat i samma rörelse eller va? Han slänger i alla fall en femma till Sune som kutar för att köpa örhängena till slut. Det visar dock att de aldrig haft örhängen utan bara dödskalleringar. Har vi inte haft många år. Men de här finns. Det där var ju faktiskt ganska nice slut på den där storylinen. Och bäst av allt, de drar inte ut på det en jävla halvtimme som i de nya filmerna. Nu är det sista dagen på campingen och familjen blir inbjudna till läkarens familj på avskedsmiddag. Rudolf bjuder på urvattnat piss och efter några glas är han rejält packad. Vet du varför det heter absolut Jonssons? Därför att man blir absolut full. Blind. Blind? Är det fucking tesprit du serverar, Rudolf? Rudolf, drick inte mer nu. Du vet hur du blir. Hur blir jag? Larvig. Och ser dubbelt. Och där fick vi både en punchline på det här skämtet och de avslutade skämtet om att ägarna är tvillingar. Det som hade kunnat göra det bättre hade dock varit ifall man först nu fick det bekräftat att ägarna var tvillingar. Nu fick vi istället en scen ganska tidigt där Anna upptäcker det. Ni är tvillingar va? Mm. Men det är ju fortfarande bättre än ingen förklaring alls. Ni vet, som i fucking Syn i fjällen. Efter det så är filmen i princip slut. Det kommer fram att läkaren inte alls är läkare utan att han bara låtsas vara sin bror. Den riktiga läkaren tar av Rudolfs gips och hans fot är frisk igen. Tjejen skäms över att hennes pappa ljuger så mycket och sticker ner till stranden. Sune följer efter och ger örhängena en jävla snusdosa och de har en fin stund tillsammans. Håkan dansar med en krycka och Anna får sin raggare och sen rullar eftertexterna. Så det där var Sunes sommar. Detta är fortfarande en väldigt bra film. Och det är inte bara på grund av nostalgin. Den är mysig, humorn funkar för det mesta och karaktärerna känns genuina. Men ju mer man tittar, desto fler brister ser man ändå att den har. Det finns skämt som är lite för dumknasiga för att riktigt funka. Eller som bryter mot filmens inre logik för att få några enkla skratt. Som att Sune nynnar på sin egen filmsång. Eller att cykelsnubben flyger iväg i racerfart när Rudolf får skjuta hål på hans upplösbara båt. Ibland skiner det också igenom att de haft en lång lista med sketcher och bara lagt dem efter varandra. Det blir särskilt tydligt i scenen där Rudolf gör en pilbåge. I scenen precis innan blir Håkan överkörd av en fyrhjuling. Sen släpper de den storyn helt för att kunna göra pilbågssketchen. Och lite senare fortsätter de på samma spår. Å andra sidan finns det inte ett enda bajsskämt i filmen, vilket är ett stort plus. Och det säger också en hel del om hur olika de här filmerna tilltalar barn. I Sunes sommar känns Sune och Håkan som riktiga barn eftersom att de tänker och agerar precis som barn skulle göra. Humorn är på barnens nivå utan att det känns forcerat eller neddummat. Men i de nya filmerna känns de mer som karikatyrer av hur vuxna ser på barn. Filmskaparna verkar helt ha glömt hur barn tänker och tar till det enklaste knepet de kan komma på för att få dem att skratta. Nämligen att säga bajs 100 gånger. När det gäller storyn är den inte helt linjär. Först har de ett tydligt mål, men efter att de kommit till campingen övergår den till att vara en lång serie med löst sammankopplade sketcher. Jag tycker dock att det är en styrka för filmen. Det blir ganska avspänt och inte alls lika uppskruvat som i de nya filmerna. Det gör också så att skådespelarna får mer utrymme, vilket känns som ett smart drag. För de gör verkligen hela filmen.
Peter Haber är perfekt i rollen som pappa Rudolf. Håkan är legendarisk och Sunes känslor känns väldigt genuina. Till skillnad från i de nya filmerna där han alltid känns som tidernas största douche. En annan sak som storyn lyckas med är att de flesta situationerna som uppstår känns väldigt naturliga. Just det är ett av huvudproblemen med de nya filmerna. Där känns det som att de hela tiden tvingar in karaktärerna i knasiga situationer snarare än att bara låta dem hända. Och det blir jävligt krystat. Som när familjen stannar på ett nöjesfält i Sune på bilsemester. Det är helt onödigt för helheten, men de hade ju redan kommit på några Tivoli-relaterade knasskämt, så då fick de ju pressa ut några extra sidor manus som gjorde att karaktärerna behövde åka dit. Men det jag undrar allra mest, hur har de nya filmerna tappat så jävla mycket jämfört med det här? Det finns nog många orsaker. Dels är det ett helt nytt team som gör filmerna och dels är skådespelarna helt enkelt bättre i de gamla filmerna. Något jag tror spelar in är också att det bara är Sören Olsson av bokförfattarna som är med och skriver manus till de nya filmerna. Men till Sunes sommar var både han och Anders Jakobsson involverade. Så det kan vara så att deras naturliga samarbete, alltså att de håller tillbaka varandras dåliga sidor och framhäver de bra sidorna, inte fanns med i de nya filmerna. Den andra stora anledningen är nog helt enkelt tiden. När Sunes sommar kom ut så hade Sune-böckerna funnits i 9 år. Det var en etablerad serie, men den hade inte hunnit bli uttjatad än. När de nya Sune-filmerna kom var serien 28 år gammal och det hade kommit över 20 böcker. Idéerna var kanske helt enkelt slut, så de försökte förnya storyn genom att ändra på känslan och upplägget istället. Men de fick verkligen inte till det. De drar ut på skämten längre, karaktärerna gör oväntade saker som bara bryter mot deras personlighet och så vidare. Det känns bara som att de tappat allt som gjorde Sune bra. Jag hoppas verkligen att de som gör den nya Sune-trilogin inspireras av Sune sommar snarare än de nya filmerna. Och den här blomman är ju rätt så jävla grann, så filmen får 10 av 10. Dagen därpå är de på stranden igen i några tidigare scener som jag har hoppat över. Och den här snubben har för flera cyklar och en gummibåt förstörd av röd och får. Det blir ännu mer knas. Nej, den är riktigt bra. Hela borde vara så snapsvisa. Riktigt dålig.